Hallå allesammans, varmt välkomna ska ni vara till dagens FIFA-video. Idag så är det torsdag, det betyder alltså Division Rivals och Weekend League-belöningar. Som vanligt på torsdagar så öppnar vi alltså mina Weekend League och Division Rivals-belöningar. Den här veckan var väl en helt okej vecka helt enkelt. Jag tror jag slutade på rank 3 i Division Rivals, slutade på en guld 3 för att jag stannade där, jag orkade inte spela mer matcher. Det var lite segt med tanke på vilket sjukt Team of the Week vi har. Det var synd att jag inte sparade mitt Team of the Week-pack till den här veckan. Jag tänkte vi ska ta och gå igenom Team of the Week alldeles strax. Vill ni se mer Weekend League-belöningar och Division Rivals-belöningar, lämna gärna en like på den här videon. Glöm inte heller att prenumerera såklart så ni inte missar några videos i framtiden. Dagens Instagram-följare är alltså Tim.Soderberg. Tack så mycket för din Instagram-follow. Vill du ha chansen att bli dagens Instagram-follow så följ mig på Instagram. Finns en länk i beskrivningen. Men som sagt, det var ett helt sinnes Team of the Week den här veckan. I början i målet så har vi ingen mindre än Donnarumma. Jag tror hans andra inform faktiskt. Går för typ 80k. Ser ut att vara ett ganska bra kort ändå måste jag säga. Bra stats på det här målvaktskortet. Runt 75-80k. Som mittback då så har vi Koulibaly inform. Det här kortet ser riktigt insane ut. 250k för honom. Han har 75 pace, 91 försvar, 90 fysik. Vad har han i för in-game stats? Det vet jag faktiskt inte. 84 spänst, 91 aggressivitet, 98 styrka, 91 brytningar. Det här är ett riktigt bra kort måste jag säga. Hade inte tackat nej till honom i playpicks. Som den andra mittbacken då så har vi Orban. Jag tror han har varit inform tidigare. Det är hans andra inform om jag inte minns helt fel. Inte så jättebra kort, ganska långsam. 57 pace, kostar runt 25k. Chilwell får sin andra inform för året. Det här kortet ser faktiskt väldigt bra ut måste jag säga. Kostar typ runt 70k för det här kortet. Jag har hans första inform som playpick tror jag, om jag inte minns helt fel. Ganska snabb, helt okej in-game stats liksom. Så ett helt okej kort att få helt enkelt i playpicksen. Och på höger mittpositionen så har vi Viska inform. Det här kortet ser förvånansvärt bra ut måste jag säga. 90 pace, 81 skott, 79 passning, 85 dribbling, 4 stjärnor felfot, 4 stjärnor finter. Kommer från Bosnien och spelar i Medipol Basaksehir. Har ett helt okej kort ändå måste jag säga. Det är väl inte så här jättebra, men ganska bra stats här och där. Och en snabb yttermittfältare. På kompositionen så har vi Kagawa som nyligen har gått till Besiktas. Och han får en inform i princip på direkten. 85 rated kort, 71 pace, 72 skott, 81 passning, 87 dribbling, 85 rated kort, 25 000, ja runt 25 och 30k för Kagawa. Och den andra mittfältaren då så har vi en riktig legend. Vi har Cesc Fabregas som nyligen anslöt till Monaco och får en inform nästan i princip på direkten. 35 till 45k för Cesc Fabregas. Ser väl ut som ett inte jättebra kort, han är ganska långsam, det är det enda. Annars hade han varit fin. Här har vi ett riktigt bra kort också. Brandt som har fått en CM-inform här faktiskt. Och går för 24k. Det här kortet ser väldigt bra ut. Det enda som är väl hans försvars- och fysikstats. Men det är väl egentligen inte så konstigt med tanke på att han är yttermittfältare egentligen. Så det är väl klart att han ska få lite sämre stats där. Annars tycker jag han är ganska bra en game stats. Han har 85 kortpass, 87 bollkontroll. Ganska bra avslut, helt okej skottkraft. 85 i maxfart. Lite dålig acceleration bara, det var väl det enda. Och sen har vi då den här trion som är helt insane. Vi tar väl och börjar med den sämst ratade spelaren. Och där har vi alltså Gonzalo Higuain som nyss kom till Chelsea. Får en inform i princip på direkten. Kostar typ 150k. Jag kan tänka mig att Higuain är ganska meta nu med tanke på alla inlägg som håller på att slås. Så man kommer att möta lite Higuains i Weekend League. Men 150k för Higuain. Ser väl ut som ett helt okej kort. Har han tre? Han har tre stjärnor finter. Det är det enda som är tråkigt ändå. Hade han fyra kanske han hade varit lite användbar. Men med tre stjärnor finter så vette 17 alltså. På höger forwardspositionen som en striker har vi Sergio Kun Agüero. Han har ett sinneskort verkligen. 90 rated, 85 pace, 91 skott, 77 passning, 90 dribbling, 75 fysik. Kostar runt 600k, 560-600k någonstans där. Ser ut som ett helt insane kort efter hattricket han gjorde mot Arsenal. Alltså får man det här i playpicks då vet jag inte riktigt vad. Då smäller man ju nästan av. Och det finns ju ett ännu värre kort den här veckan. Det är helt insane. 3 miljoner coins för Cristiano Ronaldo. Striker in form, 95 rated, 91 pace, 94 skott, 83 passning, 91 dribbling, 81 i fysik. Helt sinneskort. Alltså någon kommer ju få det här kortet i playpicks. Och man, alltså jag vet inte, oh my god. På bänken då så har vi Campana, vi har Ruben Peña, Fortunis, vi har Finn Bogason, De Jong, Joshua King, Gervinho, Reed Orsic, Dembele faktiskt när PSG torskade mot Lyon så fick Dembele en inform. Vi har Arsenal-legenden Gervinho också på bänken. Ett jäkligt bra Team of the Week måste jag säga. Alltså, laget är väl helt okej. Det är Koulibaly, det är riktigt bra spelare med hög rating om vi säger så. Det är riktigt nice. Alla spelare i startelvan är walkouts dessutom. Plus Finn Bogason och Joshua King är väl de som är walkouts ifrån den här veckans Team of the Week. Sen är headliners fortfarande ute. Vi hoppas att vi får en sån i våra belöningar. Och nu är det faktiskt så att jag ska inte upp
mina egna rewards bara, utan jag ska öppna min vän PG's rewards också. Finns en länk till hans Twitch nere i beskrivningen. Han streamar väldigt, väldigt bra FIFA. Han är otroligt duktig på spelet också. Och han har gett mig chansen att öppna hans Elite 2-belöningar. Jag kan tänka mig att han är riktigt förväntansfull inför det här Team of the Week-et som finns. Vi har lika många playpicks som senast. Vi har ett Team of the Week-paket, premium och lite sånt där gött. Vi tar och hämtar hans Weekend League-belöningar i alla fall. Let's go, Elite 2. Helt insane. Alltså 25 vinster. Nästan Jonkan. Bra försök ändå. Zapp. Och Champions Elite 2 avklarat. Vi tar och hämtar hans grejer. Alltså det är 3 stycken spelarval med 5 stycken spelare. Det är ett Team of the Week-paket premium, ett sällsynta spelare, så är det 100 000 mynt. Ja hörni, ni vet ju vad det finns för spelare ute. Vi vill ju ha såklart Koulibaly, Aguero, Ronaldo, Higuain. Det finns ju några spelare om vi säger så. Vi tar och börjar med det första playpicken. Kan vi få någonting bra? Första playpicken, Elite 2. Vamos! Aj, det där är så jävla... Han väljer såklart att vi ska köra med Brandt, det förstår jag. Första playpicken, Julian Brandt. Ska vi se om vi kan få något bättre i det. Andra playpicken, det finns ju väldigt bra spelare den här veckan som sagt. Andra playpicken, nu måste vi få någonting bättre. Kom igen nu då, det är... Amen, alltså, va? Ja, vi får Brandt, Chilwell, vi får McBurney, Campagna och De Jong. Och det är väl ganska solklart att vi tar Chilwell med tanke på att Brandt redan är duplicate. Vi tar den sista playpicken, än så länge har vi bara fått 84 ratade playpicks. Elite 2, kom igen, kan vi få någonting bra i de sista playpicken? Snälla, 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 snälla. Aj, det är Fabregas, 86 ratad. Finnbogason, Van Wolfswinkel, Cesc Fabregas, De Jong och Fortunis. Vi tar såklart Cesc Fabregas, 86 rated in form. Vi får alltså Cesc Fabregas, Chilwell och Brandt. Inte de bästa elitpixen om vi ska välja. Vi tar och skickar dem till klubben. Vi har alltså ett 100k-pack och ett Team of the Week-paket premium kvar. Alltså 2 stycken otroligt bra paket den här veckan som sagt. Vi tar såklart och börjar med 100k-packet. Kan vi få någonting bra i det här? Let's go, kom igen nu då. En walkout vill jag se i alla fall. Det är inte ens en walkout, vad är det som händer? Alltså det här är sånt mörker, men det är ingen inform heller. Border, Argentina, kom, är det Banega, är det seriös med mig? Mandanda, Sigurdsson, Pastore, ja men det här är ju ett skämt alltså. Vi får Banega som är duplicate, vi tar och skickar honom till klubben, skickar till transferlistan, heter det SAP. Jätte, jätte dåligt 100k-pack verkligen, otroligt dåligt. Mandanda, Sigurdsson, Pastore, ja vi tar och skickar allting till klubben så får han göra vad han vill med resten. Nu är alltså Team of the Week-paket premium, nu måste vi få en walkout här, annars vet jag inte vad jag gör om jag ska vara ärlig. Team of the Week-paket premium, let's go, 3 stycken Team of the Week-spelare, ge oss någonting bra i det här, det är en walkout i alla fall, tack för det. Ska vi se vad det kan vara för land. Är det här Portugal, då vet jag inte. Då smäller jag faktiskt av. Det är Argentina, det är forward. Är det en Aguero? Oh my god, vad är det som händer? What the actual Jesus Christ, what the actual. Wow, det där är otroligt bra. Det där är sinnes. Det där är helt insane. 90 rated Aguero i Team of the Week-pack. Okej, vi väger verkligen upp för de där otroligt värdelösa playpixen med att ta en Aguero i det här paket istället. Det kan fortfarande vara Koulibaly, det kan fortfarande vara Higuain i det här paket också. Vi tar och kollar, jag tänker, vi tar och går vidare. Otroligt, otroligt fint kort, alltså helt sjukt kort verkligen. 90 rated Aguero får vi alltså i Team of the Week-paket. Vi tar och går vidare, kollar om det kan vara någonting mer bra i det här paket. Vad är det för någonting? Aguero, Dembele, Fortunis. Jag spelar faktiskt inte, alltså det är... Det spelar ingen roll, vi får Aguero i Team of the Week-packet. Jag hoppas att PG blev nöjd med det, typ 600k nästan. Helt sinnes av en första ägaren, tradable Aguero också. Vi tar och skickar allting till klubben så får han göra vad han vill med det där kortet. Men som sagt, headliners finns ju fortfarande ute. Jag har inte lika bra belöningar på mitt konto. Och vi ska alltså ta upp mina guld 3-belöningar och mina rivals-belöningar. Men som sagt, vi tar och hämtar våra Division Rivals-belöningar till att börja med. Jag tror jag slutar på rank 3 i Division 3. Vi kan alltså välja mellan 36 000 coins, ett sällsynt av spelare, ett sällsynt guldpaket eller alternativ 3 som är exakt som alternativ 2 fast som är tradable. Vi tar alternativ 2 för att ja, det är nice med lite tradable packs. Nu kommer jag säkert inte få någonting bara för det. Som ni ser, rank 3 Division Rivals och det är i Division 3 också om jag inte minns helt fel. Vi ska ta och kolla vad rankerna hamnade på den här veckan. Rank 1 hamnade så på 20 640 poäng, rank 2 13 410, rank 3 6000, jag låg på 7850, så det var ganska lugnt där faktiskt. Det betyder att vi får ett 50k-pack och ett värde 25 eller 35k-pack. Och så ska vi såklart hämta våra Weekend League-belöningar. Vi har alltså några playpicks och som ni ser så slutar jag guld 3 den här veckan. Inte mitt bästa resultat, men jag spelade bara 17 matcher. Vill ni se dem lite mer ingående så finns det min Weekend League recap att kolla på. Vi får alltså 2 stycken playpicks, en av 3 för champions-spelare. Vi får 2 megapaket, ett sällsynta spelare och 30 000 mynt. Så vi har alltså 2 stycken 50k-pack.
2 45k-pack och 125k-pack blir det. Här är alltså veckans playpick. Ska vi se om vi kan få någonting bra ändå. Vi är alltså en av tre Foot Champions-spelare. Förra veckan så hade jag som PG tre stycken playpicks och jag hade med fem stycken val. Men den här veckan så har vi alltså två stycken val med tre spelare. Vi tar och kör första playpicken. Kan vi få någonting bra i det här? Ska vi se. Ja, det där var ju mörkt. Ruben Peña, Van Wolfswinkel, Campagna. Vi tar väl Campagna, han är högst rated. Ingen speciellt bra playpick till att börja med. Kan vi få någonting bättre i den andra playpicken? Vad kan vi få här? Vi får, oh, det här är ändå helt okej, ändå får vara guld 3. Vi får Orsic, Kagawa och Cesc Fabregas. Vi tar såklart Fabregas just för att han är högst rated. 86 rated, Fabregas och en Campagna blir veckans playpicks. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad vi fick för rating förra veckan, men 86 är väl ändå helt okej. Vi tar och skickar dem här till klubben, går upp med våra packs. Så nu har vi alltså fem stycken paket. Vi har ett sällsynt guldpaket, vi har två stycken megapaket och ett sällsynta spelare. Vi tar och börjar med det sällsynta guldpaketet, så går vi vidare till megapaxen och så avslutar vi med 50k-paxen. Det är ingen walkout i det första paketet, det är ingen border heller. Jag har aldrig fått något bra i de här sällsynta guldpaketen, tror jag. CM, är det en Allan, 82 rated. Nej hörni, det här var ingenting bra. Vi får Allan, vi får Santi Cazorla, Jajic, någon Robbins, någon, ja, han såg riktigt glad ut, något. Och så får vi massa truppkonditioner, det är alltid bra att ha såklart. Vi tar och skickar det där till klubben och det skadar resten. Två stycken megapaket innan vi går in på 50k-paxen. Kan vi få någonting bra i det här megapaketet? Det är ingen walkout i det här, ajajajajaj. Det är en border i alla fall, det kommer vara en inform. Frågan är vem det är bara, Spanien, högerback, är han Ruben Peña? Det är väl helt okej ändå. Ruben Peña ser ut att vara ett ganska bra kort ändå, måste jag säga. Och han går alltså säkert för discard med tanke på att han är så lågt rated. 13, ja men typ 14k för Ruben Peña. Får väl ändå klassas som helt okej med tanke på att han är ganska lågt rated. Men vi har alltså tre stycken packs kvar. Vi kör det sista megapaketet som vi alltså 250k-pack och avslutar med. Alltså sällsynta spelarpacket. Vi får ingen walkout i det här packet. Kan det vara en border? Det är det inte heller. Vad kan det här vara för någonting? Det är högermittare Traoré. Ajajajajaj. 79 rated Traoré ifrån ett megapaket. Den har man ju inte sett tidigare. Okej, det där tar vi alltså skickar. Vi har alltså 50k-packs kvar. Kan vi få någonting bra av de här nu då? Kan vi få en walkout? Snälla ge mig en headliner EA. Jag har inte fått en enda headliner och vi får ingen walkout i det där heller. Det är inte ens en border. Alltså vad är det här för värdelösa packs? Vad kan det vara för land? Brasilien, högerback. Är det Danilo? Nej, Dani Alves. Dani Alves, Vaz, Gelson Martins. Vi får Bonaventura. Vi tar och skickar det till klubben. Pizarro, Carcella, Gonzalez, Aurier. Nej hörni, det här var ett jättedåligt 50k-pack. Vi fick inte ens en border, såg jag nu. Sista 50k-packet, de här rewatchen på mitt konto var absolut ingenting att ha. Ska vi ändra på det i sista packet? Jag hoppas det. Kan vi få någonting bra i det här? Det är ingen walkout här heller. Alltså, vad är det här? Det är inte ens en border. Vi har inte fått en enda border på de här packsen. Belgien, vem är det där? CM, är det Witzel? Alltså 82 rated, vi fick ingenting på mitt konto, vad är det som händer? Det är liksom inga bra spelare alls den här veckan. Jag vet inte vad som hände. Så det bästa vi får den här veckan är alltså Aguero 90 rated informer. Det är inte på mitt konto tyvärr. Och på mitt konto så fick vi bara massa skit. Jag som hade förhoppningsvis kunnat uppgradera Firmino till någonting. Men det verkar inte som att jag kan göra det nu med tanke på väldigt dåliga rewards. Men vi får väl göra det till nästa vecka i alla fall. Det var väl en helt okej vecka ändå. Fick en 86 rated playpick och fick Aguero på min polares konto. Lämna en kommentar vem ni fick era playpicks den här veckan. Tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Och ha en fortsatt trevlig dag, så hörs vi i nästa video. Tjo!